Mohammed Said här, vad säger du om första matchen? Ja, det är skönt med vinst. Det var lite spänt i början, men det blev bättre ju mer matchen gick. Hur gick det för din egen del, tycker du? Helt okej. Jag kan mycket bättre, men som sagt, det är första tävlings- eller seriematchen, så det kommer att bli bättre. Mål gjorde också, straff. Berätta lite om situationen och tankarna inför straffen. Jag såg faktiskt inte situationen, men som jag har hört så var det straff. Och det var bara ta bollen och sätta den. Härligt, härligt. Sisu kallas du, har jag hört. Kan du berätta lite om det? Nej, det är min favoritspelare, Zidane, så det är bara efter det. Härligt. Första matchen här och säsongen har börjat. Hur ser du på den här säsongen? Det ser ljus ut. Vi har bra spelare, bra grabbar. Ett bra gäng, så det ser bra ut.